Hej och välkomna till en ny video. Idag tänker då Julia och jag testa på en ny aktivitet, en ny sport. Och vilken är det, Julia? Konståkning. Det här ska bli riktigt, riktigt roligt. Vi ska göra in på Kockum fritid och testa det här. Så det här vill ni inte missa. Konståkning. Nu kör vi. Nu är vi inne i ishallen, Kockum fritid. Jag känner kylan. Oh. Du känner nervositeten, Julia. Ja, oh, för jag kan inte åka skridskor. Julia kan inte åka skridskor. Ja, lite i alla fall. Lite. Och jag vill tillägga att jag har spelat ishockey när jag var liten, så jag kan åka. Jag ska inte vara för kaxig, för det här kan bli, ja, det kan bli svårt. Men nu ska vi träffa Annie och tjejerna som skrev på oss. Då är vi på plats, Julia. Vad gör du för någonting? Jag ska få mina skridskor. Gör det bra? Ja. Julia får låna ett par riktiga konståkningsskridskor. Och jag... Ja, vad ska man säga? Ett par gamla ishockeyskrillor. Vi får se hur det går, för tydligen ska man ha en spetsar också på skridskorna. Men det gör ingenting. Men nu ska vi ut på isen. Och då kommer vi... ni får träffa Annie och tjejerna som ska ta hand om det. Då så, ja, jag ser lite rolig ut förmodligen. Men jag har en hockeyhjälm på mig. Och Julia har en... En cykelhjälm. Man måste ha hjälm för att man måste tydligen ta någon märke. 8 märke, då får man ta hjälmen, och jag och Julia har ju 0 märke. Men nu har vi här, har vi faktiskt Annie som ska leda oss till det här. Hon är vår konståkningstränare. Och vi ska få hjälp av 4 tjejer också. Vad heter ni? Silje, Tuva, Filippa, Elsa. Och de ska guida oss här nu och lära oss allt vad de kan med konståkning. Och vi ska göra vårt bästa. Så ja, det ska bli intressant. Så nu går vi ut på isen. Nu är det dags för uppvärmning. Vi kör runt. Det känns lite stelt. Skridskorna är lite stela. Jag skyller på att skridskorna är fel om inte man kan åka, va? Är det inte så? Knaka. Det knakar. Eller vad sa du? Knaka. Kakor. Kakor? Knakar? Alltså, ja, det ska bli roligt. Det här verkar toka de här tjejerna. Så. Och Julia, hon värmer upp med en kon. Det här bådar gott. Hon kör med en kon på... Det är inte skridskoskola, Julia, det är konståkning. Då är första momentet slalom, ska man åka. Bra, Julia, slalom. Och hur ska det egentligen se ut då? Visa hur det ska se ut. Hur ska man göra? Det är slalom. Julia, det du gjorde var inte slalom. En gång till, kom igen, Julia. Bra, Julia! Ja, du... Stela knä, men annars... Nu är det slalom baklänges. Nu... Jag tror så att Julia ska behöva lite hjälp här för att få lite skjuts. Ja, bra, Julia! Du måste nu ihop med benen! Ihop med benen, kom igen! Nu ska vi tydligen göra något som heter flygskär. Ska jag tjena visa vad vi ska göra. Åh, snyggt! Snyggt! Nu är det dags för Julia att visa hur man ska göra. Kom igen, Julia! Flygskär! Upp med benet! Upp med benet! Gick det inte? Men nu måste vi kanske fram med kroppen lite, eller? Ja, jag försöker det. Julia, hon tänger ut här. Nu visar, så här ska du göra ju på isen, när du åker. Så! Ja, du kan ju! Visa nu hur du går till då. Kör! Kör! Kom igen då! Alltså, jag kan inte. Nej, kom igen! Med backarna.
Kör ditåt! Du inte kör på mig. Oj, bra Julia! Så. Okay. Nu ska vi tydligen göra något taste-lab. Så de visar vad vi ska göra. Jaha. Det ser ju enkelt ut, Julia. Taste-lab. Alltså, då tittar inte jag så mycket. Men man ska ner med det benet. Alltså, ja men alltså det första benet ska det vara 90 gram nästan. Nej, nu är det taste-lab för Julia. Ner ordentligt nu då. Ner! Det är, jag tror inte det var taste-lab. Bra! Nu ska vi tydligen saxa. Nu visar tjejerna vad man ska göra. Man ska lyfta ut så. Okej. Ja. Kan man inte liksom göra? Alltså, måste man ha hela ut så? Nej, man ska liksom krama cirkeln. Man ska krama cirkeln. Krama cirkeln? Kom igen! Du ska inte krama isen, krama cirkeln. Den här hjälmen också. Ja, men vi måste ha hjälm. Du vet ju att mamma blir extra glad när hon ser att du har hjälm på dig. Okej. Kör nu krama cirkeln. Men ja. Alltså jag... Men jag kommer liksom inte. Du måste ta fart först. Shit. Men shit, det var dyr. Så. Oj, den var riktigt snygg. Fast ner med benen kanske. Jag är så övermodig. Kör igen. Okej. Så. Vi håller den upp. Så. Nej, det går. Nu ska vi tydligen göra något 3A-hopp. Va? Aha. Okej. Styla i slutet. Du skulle styla så i slutet bara så att trilla. Okej, Julia, nu ska du göra. Nej, alltså jag kommer aldrig klara det. Alltså jag vet det. Ett försök, Julia. Nej, alltså jag kommer. Ja, men du kan ju så att vi... Ja! Men alltså, bara... Nej, men alltså, jag kommer inte upp. Ja, det var nästan! Vända då! Ja! Du har i alla fall vänt dig. Bra, Julia! Men då har vi ju tränat, vi har haft utvärmningen, den kommer jag ihåg. Men vad var det mer vi gjorde för moment? Kan ni berätta det? Slalom. Flygskär. Och tesel. Och trea. Fem olika moment. Ska vi komma ihåg detta nu, Julia? Vi ska... Nu är det uppvisning. Nej. Är det uppvisning då? Ja. Nej. Okej, ska vi köra någonting som heter slinga nu? Okej.
Det ska vi inte säga. Det är kallt. Hur tycker ni det går? Ni som ser den här filmen, ni får ju kommentera här nu hur det går för mig och Julia. Och kommentera gärna hur duktiga de här tjejerna gör så. Och vår tränare. Okay? 10 av 10. I alla fall, nu ska vi paren här göra våra slingor. Alltså där, vi gjorde pardansen, liksom paråkringen. Och så ska de andra göra det, så får ni se hur det ser ut. Kör, nu kommer Annie få visa i alla fall hennes skills. Visa någonting du behärskar bra nu, Annie. Oj, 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 shit. My god. Grymt! Sjukt imponerad. Det hade jag velat kunna. Fy fan, så vad kul det var. Det var riktigt, vad heter den? Himmelspiruett. Då har vi alltså tränat här med Trelleborgs konståkningsklubb. De här fantastiskt talangfulla tjejerna och tränare Annie. Jag och Julia är supernöjda. Vi har lärt oss jättemycket. Och ni som kollar på den här vloggen, blir inte överraskade om ni ser de här tjejerna snart på TV. Som är Sveriges, Sveriges konståkningselittjejer, eller hur? Ja, men så är det. Kommentera, skriv något snällt om mig och Julia och sen kan ni skriva hur duktiga de här tjejerna är här. Och hur duktig Annie är. Och Trelleborgs konståkningsklubb kan man följa på sociala medier, det är bara söka. Och vill man börja åka konståkning så går man in på deras hemsida och anmäler sig eller kontaktar så får ni lära er det vi har lärt oss idag och mycket, mycket mer. Julia, vad du säger någonting? Det var kul. Det var kul, det var svårt. Jag känner jag lite... Jag gör ont lite i baksidan av låren, men det är för att vi är otränade. Men i alla fall, kommentera, prenumerera, likea och slå på ringklockan så ni inte missar nästa program. Vad säger vi då i slutet? Så säger vi tack så mycket för idag. Bam!